Hej allihopa, everybody, och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Islanders, avsnitt nummer 3. Det här är spelet som vi tar det lite lugnare i. Ni vet, vi har våran kopp te som egentligen är en kopp kaffe, och vi dricker den och... Det är lite varmt så det gör lite ont att dricka kaffe, men vi är tillbaka i det här spelet igen, som jag tycker om så pass mycket och som vi har lärt oss mycket ifrån. Vi har dels lärt oss att vi kommer inte åka ifrån en ö om vi har två stycken extra pack som väntar, för då försvinner de. Man får inte ta med sig packen till nästa ö, och det är ett problem. Så vi ska börja här idag med en brickyard och en sandpit. Och som vi ser här på den här ön så är nog brickyard och sandpit något som vi kommer ha stor nytta av. För det är ju mest sand och det är inte mycket gräs och skog och sånt där. Om ni inte vet hur det här spelet fungerar så uppmanar jag er till att kolla på de två första avsnitten, där jag mer går in i detalj vad de olika sakerna gör. Och idag ska vi mer fokusera på att bygga så bra som möjligt. Varför trycker jag på escape för? Okej, sandpitsen är väldigt stor area på. Så jag tänker att nu ska vi vara lite smarta här och till exempel sätta... vad har vi den här? Den får bonus 4 för sandpit. Och vad får den här? Den får bonus 3 för en brickyard. Så det bästa är då alltså att sätta ut sandpitsen först. Har vi ens någon staty? Ja, det har vi. Så om vi kan lyckas nu att nå både den här statyn här med den här sandpitten och den andra statyn med sandpitten. Eller är den andra sandpitten snort statyn typ här? Fan! Varför? Ja, okej, den kan stå här. Den kan stå här, snälla. Hallå? Nej. Va? Kan den inte stå här? Yes. Här kanske. Kom igen. Damn you! Sandpit! Kan den stå här? Yes, den kan stå här. Okej, perfekt. Så nu ser ni här. Nu får vi plus 3, och hur stor är den här, sa jag. Okej, det här kommer bli perfekt. Så vi får en extra poäng där för statyn. Och vi får även... så den här får 12 poäng istället för 9 poäng som den hade fått utan den. Men vi står tillräckligt långt ifrån den där sandpitten som vi placerade ut först för att inte få några minuspoäng. Så det är super duper nice, och nu har vi redan kommit vidare till nästa grej utan att ens sätta ut den här brickyarden. Och brickyarden kommer vi sätta här emellan, förhoppningsvis så att vi når där med, ja, plus 17. Vi ska placera den här så pass bra vi bara kan. Precis in till vattnet här. Sådär. Plus 17. Very many nice. Och så får vi välja ett nytt paket. Men det går långsamt här nere nu för att få till nästa island. Jag antar att ju längre, ju fler öar du går vidare till, så kommer det ta längre och längre tid att fylla upp den här nere. Vi ser. Pick one. Lumberjack pack. Nej, det heter det inte. Men lumberpack eller mason. Bonus för brickyard. Få minus för en annan mason. Och den här är ganska bra. Jag tror att vi skulle kunna sätta en mason här någonstans. Okej, vad får vi mer? Får en till brickyard. Okej, nu ska vi tänka riktigt bra här. Så alltså där. Plus 12. Där har vi en sån. En sandpit. Och sen så kan vi då bygga... Shit, nu tänkte jag inte igenom det här igen. Men vi kan nå i alla fall två stycken av de här. Kan vi nå här. Får den här någonting plus av mason? Den får 5 för en mason. Och den här får 4 för en brickyard. Så om vi alltså placerar ut masonerna innan vi placerar ut brickyarden, så får vi mer poäng. Eller hur? Ska vi sätta en annan mason här kanske någonstans? Det gäller att tänka till här nu. Och som ni vet så är jag inte så bra på det här med att tänka till. Här kan vi få plus 13 om vi ställer den där. Fan, jag tappade det. Jag hade den nyss. Plus 13. Den är inne i berget. Men det är okej. Okay. Saker och ting får vara inne i berget ibland. Så den kommer alltså sitta... Kan den sitta här förresten? Nej, det kan den inte. Den måste sitta här. Så den får plus 13 där. Nice. Sen kommer vi nog inte lyckas att sätta en mason tillräckligt bra för att nå den där. Men det vi kanske kan göra är att sätta... Shit, nu tänkte jag inte igen. Vi kan sätta... Där. Vad hade vi? Plus 24. Det blir svårt att slå plus 24 faktiskt. Men om vi kan placera en mason här någonstans, så kan vi få ännu lite poäng för den där brickyarden, tror jag. Så om vi sätter den där,
Och så sätter vi en brickyard. Plus 24. Vi hade ju en till, va? Vart hade vi den? Där, plus 29. Plus 29 för en brickyard är väldigt bra. Så då väljer vi den. Och helt plötsligt så har vi två pack. Fan, det känns så jävla gött. Och då känner man sig ganska safe när man har två pack framöver liksom. Du behöver inte ens vara orolig för att du inte ska klara det på ett pack. Okej, okay, city pack tror jag vi kommer att få mest nytta av här. Det är ju inte så mycket träd. Det är det som är mitt problem. Och jag tycker om city pack. Jag har haft bra tur med city pack tidigare. Fick ytterligare en sandpit och ytterligare en brickyard. Varför vill inte den här vara nära? Den vill, det där är lugnt alltså. Det är så jävla lugnt. Så jag blir typ förbannad så jävla lugnt är det. Så. Och så kommer vi sätta den här brickyarden. Får den någon plus för någonting annat? Nej. Inte som vi kan använda oss av just nu i alla fall. Plus 9, plus 12, plus 4, plus 15 får den här om vi ställer den här borta. Vilket är ganska nice. Kunde kanske ha försökt få med den här sandpitten också. Men det går nog ändå. Vi ställer den. Nej, vi ställer den inte där. Vi ställer den här. Så får vi plus 15. Så. Nu är dock frågan. Vart ska vi börja bygga våran stad? Är det bra att börja bygga den här uppe kanske? För här kommer du inte kunna bygga någonting som behöver gräs. Och du kommer kunna, men du kommer kunna bygga staden här utan problem. Det vore ju dock nice om vi kunde nå många masons. Här kan vi få 7, 32. Uff. Säger jag. 32 är mycket poäng. Det vill jag inte gå miste om. Så om jag placerar den där. 32 poäng. Nu vill vi ju bygga mansions här så nära som möjligt. Så nära det bara går. Jag fattar inte varför man skulle vilja bo i ett mansion precis bredvid City Center. Men alla tycker olika så får man väl göra så. Och de vill ju ha mansions bredvid varandra också. Det är det som är så konstigt. För de får pluspoäng från varandras mansion. Så, och så får vi ett hus som har lite bättre range. Den får jag också från Masons. Det hade jag faktiskt glömt bort. Där får det vara. Så, plus 11. Very nice. Vi är nästan så att vi har 3 i förväg här. Det hade varit så jävla nice att ha 3 i förväg. Okay, farming pack. Det, ibland nu är det ju så här med att du måste försöka komma ihåg vilka det var som var bra tillsammans med vad. Men farming pack kan vara någonting som vi kan jobba med faktiskt. Så jag tror att den kommer få sitta här faktiskt. Plus 20. Så kommer vi bygga så jävla många fält här omkring sen. Ni anar inte så många fält som vi kommer bygga här omkring. Men vi kommer bygga dem utåt åt det här hållet. För ibland så kan ju vara så att vi måste bygga någonting annat mellan City Center här och Mill. Då vill vi ha den här platsen fri. Så vi börjar med att bygga åt det hållet. Precis framför där. Så. Man går genom fältet in i den där millen där. All right, vi har redan nått så vi har 2 pack. Kan vi nå så vi får 3 pack? Det hade varit jävligt coolt. Brickyard, house och mansion. Mansion, det är inte så mycket snack om saken. De måste bara stå väldigt nära här. Det är där de ska göra, det är där de tillför. Mansion hit. Och sen ett till mansion. Kan vi få plats med det? Här hade ju varit snyggt alltså, men det går nog inte. Den kommer inte nå alla dem. Den får plus 10 där. Plus 4 där. Så vi sätter en plus 11 mansion. Där. Bra. Ett hus. Kan ju faktiskt byggas där. Plus 10. Plus 3. Plus 10. Kan det vara plus 10 överallt här. Vi försöker hålla så att vi kan få plats med mer mansions också. Vi måste tänka på att mansionerna måste få plats. Rikemansknösarna måste också få plats. 10. Och den här brickyarden. Var vill vi ha brickyarden? Vi kan vänta med brickyarden och gå rakt in på nästa pack här istället. Välja brewing pack. Brewing pack är nog ganska nice. Jag tycker om brewing pack. Jag tycker inte om lumber pack. Jag tycker de är svåra och jag vet inte varför. Okej, okay, vi har ett hopfield. Vad vill de här inte vara nära? Ett annat brewery. Och det är ju inte så svårt att fixa. Så vi sätter ett hopfield. Där. Och så sätter vi en brewery. Så. Very many nice. Så där. Och vi fick ett till field. Och då kan vi bara bygga ut på våran åker här uppe. Alldeles perfectly aligned. Det var det faktiskt inte. Det är inte helt perfekt där. Men nästan. Close enough. Mansions. Vi kommer fortsätta bygga på våran rikemans knösbas här. 12. 11 fick du. Svårt att slå 11 tror jag. 12. Så där. Bam.
Och sen 13 får vi en där. Shkablam. Och ett house. Sätter vi ett till house där. Och brickyarden. Det är den här jäkla brickyarden alltså. Jag vill vänta tills om vi får en till brickyard. Ett sånt brickyard pack. För att då kan vi planera lite lättare tror jag. Shaman. Den här är ju så där va. Den vill inte ha masons. Den vill inte ha city center. Och den får inte så jäkla mycket fan. Okej, vi har aldrig, jag har aldrig tagit shaman. Så det kanske är dags att ta den och se vad den går för. Så jag vill få mer för grejer. Och jävlar vad fields vi fick. Vi kan ju börja i den änden. Fields först. Vi kommer sätta den här. Där får den plus 12. Så. Plus 14 får den om jag sätter den där. Oh. Vi kan sätta den där också på plus 14. Vilket vi kommer göra. Very many nice. Okej, okay, en hopfield till. Den kommer vi ju inte tänka ens tanken på att sätta någon annanstans. Den kommer ju sitta här. Om vi kan få till den lite bättre. Okej, okay, vi kan sätta den här. Så. Jag behöver till city center snart tror jag. Plus 10 kan jag få. Okej, okay, nice. Nästa mansion. Vad fan är det här för mansion? Vem vill bo i ett sånt här mansion? Jag tror vi kanske håller lite på det där mansionet också. En shaman då. Vill vara nära en staty. Den här har inte ens någon bas. Vad fan, den här har inte ens någon jävla basgrej ju. Den är skitdålig. Vad får den plus för här? Oh, wait. Oh. Oh my god. Var det där de menade med flower? Och fy fan, den här är ju super OP. Så att jag fick 33 poäng om jag sätter den där. 39? 42! Jag hade en 42 någonstans. Jag vet inte vart den var, men den var här någonstans. Där. 42. Okej, okay, 48! Okej, okay, den här shamanen var lite bättre än vad jag trodde den var. Jag fattar ju inte att det där var flowers. Det är ojävlar. Vi kunde ha gått miste om mycket poäng här. Men nu sätter vi den här. 48 poäng. Vi kom den här sista biten plus en halva. Oh, jävlar så bra. Okej, okay, det tar vi med oss nu till nästa gång. Att shaman är väldigt bra. Fisher är ju väldigt bra med. Och man kan tajma det här bra. Den vill inte vara nära en annan city eller seaweed farm eller fisher. Men den här kan vi få lite poäng för. Kolla här nu. Den här 13. Fast fy fan, jag måste få den att sitta så att den når den där citycenter och sen att en annan når citycentret där också. Så vi sätter en jävla fiskajävel här. Och så sätter vi en mother trucker där. Så kan vi få utnyttja båda deras poäng. Vi kan sätta den så nära som möjligt såklart, mitt dumhuvud. Där. Shkablam. Så. Fan, det börjar bli lite tight här i våran huvudstad. Det är fan ingen bra stadsplanering här. Alltså, det finns inga gator att gå på. Det står ju inte ens snyggt. Det här står helt snett för fan. Hur ska vi ta oss vidare från det här? Mansionet får ju inte plats där. Husen, hur mår ni? Alltså, husen går ju typ att sätta här, liksom. Plus 6. Ja, visst, varför inte? Ett till hus för plus 7. Why the hell not? Plus 8 kan ni få. Sätter vi den där då. Vänta lite med mig, mansionet. Jag vill ändå ha en till city center nu. Fountain. Yes. Yes. Yes, please. Den här fontänen. K 34 poäng. Jag tror fan inte vi... Oh, 37 poäng. Den är nog svårslagen. 37 poängaren. Vad tror ni? Jag vet inte ens hur jag fick tag på den. Den är en liten trencimeter där. Så. 37 poäng för en fontän. Där har jag faktiskt varit med om värre. Så den tar vi jätte gärna. Mycket poäng. Det är så jävla satisfying när man får mycket poäng och den där mätaren fylls upp. Bra ljudeffekter alltså. Skulle kunna sätta en mil här och sen ha lite fields här uppe. Plus 15 och så sätter vi... Fast den här kanske får ännu mer här nere. 16. Det där är nice. Så. Don't mind if I do. Don't mind if I don't. 11. Okej. Okay. Jag behöver ett till city center. Kan ni fixa ett till city center till mig? Jag vill se om jag får ett city pack. Hatt. Okej, nice. Hatt är nice. Det var de jag fick ganska mycket poäng på förra stället. Men jag kommer inte ihåg vad de skulle vara till. Den är för bra för shaman. Ja, nej. Det här var inte det jag behövde just nu faktiskt. Okej, då tänker vi på det nästa gång. Vi fortsätter med de här först och främst. Vi sätter en plus 8, plus 7, plus 12. Vi sätter den där.
Jag tror vi tar en sån plus 10. Så. Och en till plus 10 där. Får duga med dem. Nu börjar vi bli lite knapert här. Ge mig ett city pack please. Fan, okej, en park kan jag också ta i och för sig. En till shaman. Det var bra. Fan, shamanen var ju super OP för fan. Plus 36. Okej, vi sätter en shaman där. Det är garanterat. En park. Får den här plus för mansions? Ja, det får den. Jag tror vi bara ska försöka mangla ut de här mansionsarna nu faktiskt. Så vi sätter en mansion för 7 poäng där. Till mansion för bara 3 poäng. Känns snålt alltså. Där vi kan sätta en för 8 poäng. Så att vi sedan kan sätta en för 7 poäng. Så att vi sen kan sätta en här för 8 poäng. Och en sen... Fan, får ni inte plats där för? Hur ser den här parken ut? Den kan få plats här sen. Det hade varit nice. Så vi lämnar lite space för den här parken här. Och så bygger vi ett hus. Vi har ju för fan ett till city center. Det här city centret, allihopa, everybody. Vad vill den ha mer? Den vill inte ha shaman in range, nej. Vilket inte är superbra, men det får vi köra på. Plus 37 där. Så. Och sen så då kan vi börja bygga på lite mansions här uppe. De har lite det är lite speciella rikemansknösar som bor här uppe. Som får råd med att få en liten överblick över the situation. Över the situation. Vi sätter den där, plus 15. Så, och sen så sätter vi ett hus här, plus 11. Och så sätter vi ett till hus här, plus 14. Very many, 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 many nice. Och vi är väldigt nära nu att kunna välja nästa ö. Okej. Ska vi se vad vi kan få nu. Platå! Yes, tack! Åh, jävlar vad park vi fick! Och plus 17. Och här kan vi sätta lite. Vi fortsätter med våran park här. 12. 12. Sådär. Den kan stå ute i vattnet. Plus 10. Plus 28. Ohohoho. Ska vi göra samma variant som vi gjorde i förra avsnittet? När vi bara burrade in den i bergsväggen. Så sätter vi en platå här. Och jag tror att man faktiskt kan bygga på platåer. Jajamän, det kan man. Platåer går att bygga på. Vilket är väldigt, väldigt nice. Vi sätter ett hus. Här borta vid parkerna. Plus 12. Jävlar, vilken stad vi har byggt nu. Okej, okay. Vi kör lite pack till, ska vi se. Tower. Yes. Tower är så gudomligt bra. För det enda som den får dåligt av är ett annat tower. Så här. Oh, plus 41, plus 36. 40. 41 är vårt högsta bud just nu. Okej, okay, det är nog fan... Oh, säg att vi skulle få ett till torn. Då hade vi kunnat ställa det här sen. Om vi ställer det ena här för 41. Så det är ju rätt så smart idé tycker jag. Vi ställer vårt torn här. Plus 41. Thank you, allihopa, everybody. 14. Där. Till park. Plus 14, där. Ett field. Kan inte få plats med till field. Goddammit. Goddammit. Plus 5. Där. Får ha ett mansion där. Plus 12. Och nu har vi ett till city center som vi måste bygga någonstans. Hur fan ska vi få plats med det? Jo, vi bygger ett city center här nere. Eller här uppe menar jag. Jag får stå här i mitten här uppe. City center. Där. Och warehouse. Här har vi något nytt. Get a bonus for each nearby market, gold mine, mill, fisher, brickyard, mason, brewery, statue, sawmill, seaweed farm. Lose point for resort oasis och ett annat warehouse. Okej, okay, let me see. The warehouse måste vi ju testa och se vad den kan ge oss. 29! Men gold mine. Vänta, var det den som fick för... Vad är en gold mine då? Det här måste ju vara att man ska sätta... Det där är en mine! Mine! Men bara det att du ska sätta ett hus där. Okej, okay, men vad sa vi nu? Plus 29. Don't mind if I don't. Det får faktiskt bli där. 28 poäng här, så kan man bygga där nere också. Det tycker jag om. Okej. Okay. Så ska vi bygga hus här. Har jag tänkt.
precis i utkanten med dörren ut ner för klippan där. Det är jättebra. Så, ett hus där. Och sen ett hus där. Och sen så kan vi bygga lite park. Nej, vi kan inte bygga parker där för att det finns inget gräs där. Det finns ju inget gräs och då kan man inte bygga en park där. Plus 4, plus 7. Och plus 8. Så. What do we have now? Circus. Det här kan ju vara någonting. Ja, nu, oh jävla, två cirkusar. Det kan bli lite mycket. Gets a bonus for each nearby statue house. Loses points for each mansion. Circus och temple. Vi sätter den på en 32 här. Så där. Och sen den här kommer ju få vara här nere någonstans, kan jag tänka mig. 24, 15. Det vill inte vara nära en annan mansion. Så där. Very nice. Den här platån, kan vi bygga en till platå ovanpå den här platån? Det ser ut som det. Där har vi det. Plus 30. Nice. Very many nice. Vad vill du ha park då? Här, plus 15, plus 17, plus 18. Very many nice. Mansion, ja, på den här sidan av det här citycentret kanske. Så där. Very many nice. Okej, okay, vi måste bara komma upp till 3000 poäng innan vi byter ö. Det är mitt mål. Jag tänker att jag får tänka så. Goldmine! Fan, nu kollar jag inte vad det var igen. Jag är lite för snabb på det här. Okej, okay, jewelry. Goldmine. Base score, minus 20. Gets a bonus for each nearby gold vein, warehouse, jewelry, statue. Börjar på minus, vad tänker ni med? Så får man inte göra. Baha. Den får plus 15 om den står där. Den har inte stor range alltså. Det är ju frågan. Skulle man nå... Om jag ställer den där. Och sen ställer den här. Den skulle ju inte nå till warehouse-grejerna. Eller skulle den inte vara nära warehouse? Den här vill ju vara nära mansions, men inte nära houses. Vi börjar med att sätta den här. Så. Den här får minus. Okej, då vill jag inte placera ut den faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Då väntar jag lite med att placera ut den. Här dock har jag någonting jag vill placera ut. En fontän för 32 poäng. Sätter vi den där. Så. Field. Shit. 12. Okej, vi sätter den där. Så. All right, vi har över 3000 poäng nu. Alltså jag vet inte hur man ska tänka här. Kanske är så att man ska tänka att man ska fortsätta bygga på samma ställe. Men det blir ju svårare och svårare att komma upp till skåren om man är kvar på samma ö. Så därför tänker jag att det kanske är läge att gå vidare till nästa ö ändå. Så vi startar expedition till nästa ö. Jag gjorde det. Vi får se vad nästa ö har att erbjuda här. Oh my god, vilken grön och snygg och fin ö det här var. Här ska vi ha 3160 och det här tror jag nog kan bli riktigt, riktigt spännande. Här kan du bygga precis var som helst. Det kan du på vilken annan ö som helst i ungefär, men... Och här får jag välja sätta ut statue först. Loses point for each statue in range. Och då måste vi välja vart vi ska placera ut statyerna. Ha! Vad läskigt, men vad bra. Men det var tyvärr all tid som jag hade för Islanders idag. Får vi se om vi kan placera ut de här statyerna i nästa avsnitt om ni vill se mer. Och om ni vill se mer, glöm inte som vanligt att gilla videon. Ni vet, slå på gilla-knappen, prenumerera om ni inte redan gjort det. Så hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då så länge! Tills nästa video. För att det är då vi syns igen. Och ja, hoppas att ni tyckte om den här videon. Jag tycker om det här spelet, det är kul. Puss och kram, hej då!